och välkomna till Powergamer.se på plats här på Retrospelsmässan i Göteborg. Nu har jag hittat några underbara musiker som förgyller dagen genom att sätta lite extra toner här i denna tillvaro. Och ni är? Vi heter King's Wife och vi startades för tre eller fyra år sedan. Tre år sedan tror vi, ja. Just för Retrospelsmässans ändamål. Vi har ju känt varandra innan, men vi blev uppmanade att spela tv-spelsmusik och dök då in i denna fantastiska värld, faktiskt. Vi själva har inte spelat så mycket tv-spel, eller jag har inte spelat så mycket tv-spel. Ni har spelat lite kanske. Vad har ni suttit med då? En gång till. Vilka spel har ni suttit med i barndomens dagar? Jag har kanske inte spelat sådär jättemycket tv-spel heller, men Super Mario har man ju spelat ganska mycket. Men det är väl kanske mest det, och Donkey Kong spelat en del. Men annars inte så mycket. Ja, vi hade mest Sega. Det gamla 8-bitars Sega hade vi hemma. Så det var mycket Alex the Kid och Michael Jacksons Moonwalker, kommer jag ihåg att vi hade. Det var typ det, så här. Eller som jag kommer ihåg. Säkert, sen hade vi säkert något hockeyspel, kan jag tänka mig. Jag vet inte. Typ så. Och du sa att den här gruppen sammansvetsade och var ändamål för Retrospelsmässan. Men ni är ju alla musiker sedan innan, förstår jag. Så vilka instrument spelar ni? Jag spelar kontrabas. Trumpet. Och jag spelar i det här fallet dragspel. Men ja, klaviatur på olika sätt. Piano mest. Och vad var det som just drog er till dessa instrument? Nu vill jag höra era individuella historier, liksom, varför ni kände att men det här är ett instrument som passar mig, det här vill jag spela. Ja, det var, alltså, jag blev lite så här störtförälskad första gången jag höll i en bas. Det var elbas då från början, och det var en väldigt stark upplevelse. Första gången jag fick en elbas i händerna och fick ta några toner och kände, wow, vilket instrument, det här vill jag spela. Och sen tog det något år och så började jag spela. Ja, jag började min bana som gitarrist. Jag hittade någon gammal sleten trumpet uppe på min farfars vind. Och så fick jag den, men så gick det inte riktigt att spela på den. Men så tog jag in den till en affär. Och så sa de att ja, men vi kan byta den mot en som går att spela på. Så det blir lite roligare för det kanske. Då gjorde jag det och så började jag spela. Och så tyckte jag det var väldigt kul. Så fortsatte jag med det. Ja, det klassiska höll jag på att säga. Nej, men sådär, att man, vi hade piano hemma. Väldigt mycket musik hemma. Och så började jag väldigt, väldigt tidigt att klinka själv. Och sen så började jag ta lektioner när jag var 7. På den vägen är det. Gör ni någonting professionellt utanför Retrospelsmässan i liksom det här sammanhanget? Att ni spelar tv-spelsmusik, eller är ni mer, de gör det bara för skojs skull, eller är ni själva musiker professionella? Just den här tv-spelsmusiken gör vi bara på Retrospelsmässan. Vi har stått lite på stan och spelat någon gång också, det var kul. Men annars är det bara det. Och sen så har vi ju, alla har ju valt andra banor. Vi håller inte på med musik professionellt, men spelar mycket i olika sammanhang. Olika håll. Vi håller på mycket, mycket på det på fritiden, men har liksom valt bort att ha det som yrke allihop. Så vad är då det absolut bästa med Retrospelsmässan? Vad, enligt er själva, liksom, era personliga åsikter, vad är det bästa med den här dagen? Vad är ni här för personligen? Ja, men, alltså, det roligaste är väl att jag har växt så mycket under alla, och jag har ändå varit med från starten och sett alla, eller vi har ju varit med från starten, sett verkligen hur det har växt och hur mycket folk som har kommit in, och det tycker jag är väldigt kul att se. Det är nästan det bästa. Jag tycker ju det bästa är att få spela den här musiken, för det får vi nästan bara göra en gång per år, och det är väldigt, väldigt rolig musik, och annars har vi inte så mycket tillfällen att spela den, så att det tycker jag är det roligaste med Retrospelsmässan. Ja, det, jag håller med Anna, eller ja, och Johannes. Jag tycker det är fantastiskt att se så mycket folk, och att det, ja, men som nu har folk liksom övernattat utanför, och det är ju helt, helt galet. Och det är roligt att se så många som är så intresserade av en och samma sak. Det är väldigt häftigt, det blir en väldigt så här, stark gemenskap, det är väldigt roligt. Men självklart, vi är ju här för att spela, så att vi, det är som Anna säger, det är roligt att vi får göra det en gång per år. Ni är här för att spela och ni förgyller verkligen tillvaron, och om ni är här på
Retrospelsmässan 2014, så kom gärna och säg hej, kom och lyssna på dessa fantastiska toner som ni får höra här på RSM 2014. Jag har varit Anders Sandberg på powergamer.se och tack för att ni har tittat.